välkomna till Godis Mukbang med Dolly Style. Har ni, herregud, har ni hunnit hämta er sen sist eller? Det såg lite crazy ut sist. Ja! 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 Har ni hunnit bli sugna på mer godis? Ja, ja, så jag tänker mig ha ni. Nu är det dags för er igen att springa och hämta ert godis, klicka på paus och springa och hämta ert godis eller vad ni nu äter, fruktgrönsaker, whatsoever. Och häng med oss nu. Yay. Häng med. Lördagsmys. Någon som gillar lakris? Ja. Ja. Vi börjar lite mjukt och snällt här. Lite lakris här. Mm. Luktar precis som lakris ska. Vad tycker ni om den här då? Hur var den för att vara lakris? Mm. Bra. Bra. Mm. Tummen upp för lakris. Det är lite svårt att tugga bara. Jag hatar saker som fastnar mellan tänderna. Mm. Det är lite som cola så här. Jag tänkte fortsätta med lite annat här, kanske mer typ vuxengodisaktigt. Det är nougat med citron, mandlar, citron, hasselnötter. Vad tror ni? Jag har aldrig sett något sånt här förut. Älskar citron. Varsågoda. Åh, såna här är faktiskt goda. Såna hade jag när jag gick i skolan. Du tog med det som efterrätt? Nej, jag gick på rasten och köpte. Det var strawberry. Strawberryklumpar. Vad kallas det? Nougat. Oh! 40. Det står det här, italiensk nougat. Chiaria 40. 40. Italy. Tack Italien. Okej, ni har huggit in här på den här nougaten. Jag trodde det här var typ ditt favoritgodis eller något. Men alltså, det var inte så gott eller? Den hade ju såna konstiga saker i sig. Citron, nötter. Nötter var min sugo. Det här kanske är mer sånt godis man ska bjuda sin mormor på. En Dolly Style. Jag äter för full så nu bara. Känner. Alltså vem är jag nu? Du. Rätt! Jag har en väldigt intressant grej här som jag är sugen på att höra ert utlåtande. Det är någon slags godisspray. Varsågoda. Man ska alltså inte spraya den här som parfym eller i ansiktet eller, utan det är i munnen, det är godisspray. Så, ja men precis, body spray. Candy spray. Vad smakar det? Okej, får jag spraya i munnen? Men ta lite mer. Asgod! Vad är det för smak? Gillar jättemycket. Vad är det för smak? Jag kan inte tänka mig. Det här var jättegott. Men var det sött eller surt eller salt eller bäst? Eller? Surt. Surt. Mm. Gillar du surt? Ja, jättemycket. Gillar du surt mat? Det är därför jag inte riktigt gillar de här typen av godisar. Jag gillar ju såhär surgodisar, typ lösgodis. Mm. Surt. Nej, jag gillar inte surt. Mina favoritgodisar är de här små, blåa, sura flaskorna. Du vet, de här platta. Ja, just det. Jag tycker de smakar lite diskmedel. Nej, ja, de smakar lite diskmedel, men de är goda. Jag har en lite specialare idag också. Jag tänker att vi ska testa bubblegum! Alltså, tuggummi! Okej. Det här är min favorit. Det är din favorit, varsågod. Jag tror det är några slags rullar. Det här är min absoluta favorit. Berätta vad det är för smaker vi har här. Det här är cola-smak. Cola. Mm. Vad har Molly? Tutti frutti. Mm, vad gott. Och så har vi en strawberry, alltså jordgubb. Och det här är bara tutti. Tutti? Bara tutti? Det står bubblegum tutti. Men vet du, tutti? Det betyder faktiskt allt på italienska, så det kanske är ett... Det här är det bästa, för att när man var liten, eller när jag var liten, då åt jag alltid såna här. Men det var så svårt att få ur det från botten, så jag fick alltid klippa upp och så här kavla ur med en kniv. Kavla ur. Det ser ut som kaviar. Mm, visa för kameran, det ser ut som kaviar. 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 Kaviar, vad säger du Molly? Kaviar. Ja! Kaviar. Jag brukar svälja tuggummit när jag var liten också, för att det var så gott. Men det är, men fy, det är inte bra. Det är dåligt för magen. Om man sväljer tuggummi så tar det 7 år för tuggummit att komma ut från kroppen. Källa, en säker källa. Mm. Men vadå, om vi säger så här då. Om jag äter tuggummi varje dag och sväljer det, så är jag alltså mätt i 7 år. Nej, det finns nog inte så jättemycket näring, så du kommer nog bli hungrig. Mm. Mm. Går det att blåsa bubblor? Mitt mål är att äta upp allt detta. Mm. Och sen ska jag göra en stor bubbla. Och då, okay. Jag fick en bubbla i halsen. Jag kan ta upp hela den här då. Ja, blås inte inåt, blås utåt. Holly pressar ut lite mera kaviartuggummi här. Molly håller på att rulla. Det luktar sockrigt, sött, bubbligt, härligt. Never ever stop. Det är roligt att vi känner inte ens att vi har trasslat in varandra i varandra.
Nej, det är liksom limma det här av. Men det är bara för färgerna på att du. Åh, det kändes som det var min arm. Är det någon som vågar blanda upp med lite grönt tuggummi? Snart. Jag förbereder det här. Här, jag förbereder lite grönt tuggummi här. Men det är stenhårt. Ja. Hörni. Vi sitter alltså och gör ett bubblegum mukbang. Jag har matat Molly och Holly med tuggummi. Och vi väntar på att de ska kunna blåsa bubblor med tuggummina. Jag märker tydligt att sockret har kickat in här hos Molly och Holly. Oh my god, you win. Jag väntar snart. Hon är mycket före mig alltså. Oh! Nej, oj! Okej. Okay. Ja, nu kom första lilla bubblan här från Holly. Men det är för stort för att blåsa bubbla. Gud vad äckligt. Nej men gud. Det låter som att du håller på att sitta. Men vadå, du spottar ut den alltså. Vad måste du lägga det här på? Men jag vill, för det här är min mukbang. Vadå, så du spottar ut ditt tuggummi nu? Men jag tar ut mitt. Men jag ska äta det här. Du kan bara snabbare sådär, varför inte jag det? Holly kom på en ny teknik, bit rakt igenom. Mina fötter har somnat. Den här tyckte jag var god. Den var god. Den smakar som kaktus. Men alltså det blev för mycket. Det blev för mycket. En sak jag vill veta. Om såhär, melon. Ja. Kaktus sa du Molly, men ja, men jag menar melon. Jag har en fråga till er. Det skulle vara jättekul att veta vad ni äter just nu. Och vad som är ert favoritgodis. Om ni har någonting annat ni tycker att vi ska mukbanga, write down below. Skriv nedanför. Så kanske det kommer en annan mukbang med just ditt önskemål. Som ni kanske märker här på Molly och Holly. Tror vi har hamnat i någon slags sockerkoma. Det kan bli så. Om man äter för mycket godis så glöm inte att lagom är bäst. Tack för idag. Tack för att ni åt godis med mig igen. Tack för att ni har tuggat tuggummi. Ni är väldigt bra försökskaniner. Skriv nedanför vad ni tycker. Subscriba. Puss och kram!